Välkommen till den nionde delen i samhällskunskapsserien. En del som jag har valt att kalla för kommunalt självstyre. Som tar upp kommuner och regioner ur ett ganska brett perspektiv. Det är också den sista delen som vänder sig till kursen 1A1. Och den vänder sig också då till kursen 1B i samhällskunskap. Sverige består av 290 kommuner och de har väldigt olika förutsättningar. Bjurholms kommun ligger i Norrland, i Västernorrland, inlandet. Hade rättare sagt 2021 2380 invånare. Medan Stockholms kommun, Sveriges största kommun, hade 977 345, nästan 1 miljon invånare. I Västernorrland så är det väldigt mycket skog. Det är väldigt glesbebyggt. Och långa avstånd. Helt andra förutsättningar än i Stockholm som är väldigt tättbebyggt. Välutbyggd kollektivtrafik och så vidare. Nära till människor, nära till service. Men trots alla olika förutsättningar så måste man följa samma lagar. Och det är framförallt kommunallagen som styr det här, men också andra lagar. Så att även om vi har två olika kommuner med två olika förutsättningar så har vi samma kommunallagar som styr verksamheten. Och dessa lagar säger att en kommun måste göra vissa saker. En kommun måste ha socialtjänst. Och det innebär bland annat äldreomsorgen, men även socialtjänsten. Som till exempel bestämmer om försörjningsstöd eller det som man brukar kalla för socialbidrag. Kommunen måste också ha barnomsorg och skola. Förskola, grundskola, gymnasieskola. Se till att det finns tillgång till komvux. Om kommunen inte kan anordna det här själv. Man är en väldigt liten kommun så man inte har möjlighet att ha en gymnasieskola till exempel. Ja, då måste man se till att ungdomarna kan ta sig till en annan kommun och gå på gymnasiet. En kommun måste ha en avdelning som hanterar plan- och byggfrågor, alltså det som brukar kallas för stadsplanering med hur ska tätorterna utformas med industriområden, nya bostadsområden och så vidare. En avdelning dit man kan vända sig som fastighetsägare om man ska bygga till eller ska bygga om. Den typen av frågor. Kommunen är skyldig att anordna sophämtning, alltså renhållning, avfallshantering. Det är kommunen som står för räddningstjänsten. Där kan kommunerna gå samman och hjälpas åt. Så hjälps till exempel Gnosjö och Gislaveds kommun åt med räddningstjänsten. En kommun måste ha en avdelning som hanterar vatten och avlopp. För det kommunala vatten och avloppet, inte minst. Att det finns ett reningsverk som fungerar eller flera reningsverk som fungerar. Men också som kontrollerar att enskilda fastighetsägare har godkända avlopp och sådana saker. Och så måste kommunen se till att det finns bibliotek. Det måste finnas minst ett bibliotek i varje kommun. Och det är inte kommunallagen som bestämmer det utan den så kallade bibliotekslagen. Men det gäller för kommunen. Så de här sakerna måste en kommun göra oavsett om man är Bjurholm, Stockholm, Gnosjö, Värnamo eller Gislaved. Så måste man ha de här sakerna. Men det finns saker som en kommun inte får syssla med.
Naturligtvis inte sånt som riksdag och regering bestämmer om eller har till uppgift att sköta. Man får ju inte bestämma om egna lagar i kommunen. Däremot så finns det lokala förordningar eller kommunala förordningar där man kan bestämma om vissa detaljer i en kommun där man skiljer sig från andra kommuner. Ett sånt här exempel är vissa kommuner får man till exempel dricka alkohol i offentlig miljö, i parkerna till exempel, medan andra kommuner kan förbjuda detta. En kommun får inte ge bidrag till privata företag. Finns undantagsfall, men i princip så får en kommun inte till exempel ge ekonomiskt bidrag till en industri som det går dåligt för, en stor industri i kommunen. Utan en kommun måste hålla sig ifrån sådana saker. Man får inte bedriva konkurrens med det privata näringslivet heller, vilket vi ska se ett gränsfall här alldeles strax. Så att då har vi sett vad en kommun måste göra och vad en kommun inte får göra. Men så finns det också ett antal saker som en kommun får men inte måste göra, som alltså är frivilligt för kommunen. Kultur är en sån sak. En kommun får ha ett kommunalt kulturhus till exempel. I det här fallet så har jag en bild på Dunkers kulturhus i Helsingborg. Mycket vackert och fantastiskt trevligt kulturhus. Och det är kommunalt, så där får kommunen bygga. Det får man använda skattebetalarnas pengar till att bygga. Men man måste inte. Man måste inte ha en simhall och sporthall som Tollstorpshallen som ligger här borta. Men man får bygga fritidsanläggningar av olika slag. Det är inte nödvändigt att ha cykelbanor och gångbanor, men man får bygga dem och anlägga dem. Och likadant parker. Det är inget krav på att en kommun eller en tätort har en park, men vill man ha det så är det okej för en kommun att lägga pengar på det. Men så finns det de här gränsfallen, där man börjar få fundera på, börjar det bli konkurrens med det privata näringslivet? Här ser vi första spadtaget till en spaanläggning här i Gnosjö. Nu sitter jag här och tittar ut över den nästan färdiga byggnaden. Är det här någonting som en kommun får syssla med? Ja, i Gnosjö finns det inget privat spa att konkurrera med. Men i andra kommuner där det har funnits ett privat spa så har kommunen faktiskt fått rätt att själva bedriva spa. Och likadant gym. Länge så har Gnosjös enda gym varit här uppe i Torsorpshallen. Men nu finns det ett privat gym. Får kommunen konkurrera med det? Ja, hittills så har förvaltningsrätten givet rätt till kommunerna att fortsätta verksamheten. Men det är lite gränsfall. Så det är inte självklart. Allt det här ska ju bekostas, oavsett om det är kultur, renhållning, bibliotek eller vad det nu är för något, skola, äldreomsorg. Och det viktigaste för att betala det här, det är ju skatten. Och i Sverige så har varje kommun rätt att själva bestämma över den kommunala skatten. Och det skiljer sig ganska mycket mellan olika kommuner. Den billigaste kommunen 2022 var Österåkers kommun med cirka 29 kronor per hundralapp i skatt, alltså 29% i kommunalskatt. Medan Dorotea hade 35%. Så för varje hundralapp man tjänar så skiljer det 6 kronor drygt i skatt. Alltså 6 kronor dyrare att bo i Dorotea än i Österåker. För varje tusenlapp så blir det 60 kronor. För varje 10 000 lapp så är det 600 kronors skillnad.
Så tjänar man 20 000 per år så är det 1 200 kronors skillnad ungefär varje månad mellan att bo i Österåker och att bo i Dorotea. Och det är ganska mycket pengar, 1 200 kronor om man tjänar 20 000 på varje månad. Det är ju över 14 000 kronor om man slår ut det på ett år. Så det är ganska rejäla skillnader. Om vi tar Gnosjös kommun som exempel här, det här är lite gamla siffror och det beror på att de här tycker jag bra bilderna inte finns längre. Eller jag har inte hittat dem. Men det sker inga stora förändringar som ni ser här mellan två år. Och det ser ungefär likadant ut mellan de olika kommunerna. Kommunens intäkter består till ungefär 75% av skatt. Så att ungefär 3/4 av det som kommunen använder till det som kostar saker för kommunen är kommunal skatt. Sen är det taxor och avgifter, dagisavgift, sophämtningsavgift, sådana saker. Kommunen får bidrag ifrån staten. Det är ungefär 15% av budgeten. Och finns det andra intäkter? Man kanske säljer värdepapper, en del kommuner säljer ut sin offentliga konst och så vidare. Då får man in pengar som går in till budgeten. Men skatten är det absolut viktigaste för kommunen. Och som vi såg i förra bilden så skiljer sig den här skattesatsen en del emellan de olika kommunerna. Och hur den är satt beror ju på hur sammansättningen av befolkning i kommunen ser ut. Eftersom skatten är en del av det vi tjänar när vi jobbar, kommunalskatten tas på lönen, så är det naturligtvis så att är det många som jobbar så blir det mera skatteintäkter. Är det många som har hög lön så blir det högre skatteintäkter eftersom skatten ju är 1% på lönen. 30% på 10 000 kronor, det är 3 000 kronor. 30% på 20 000 kronor, det är ju 6 000 kronor. Så att det är stor skillnad mellan höginkomsttagare och låginkomsttagare i kommunen när det gäller att få in pengar. Så att är det många som jobbar och är det många som har hög lön, ja då får kommunen in mycket skattepengar. Och då kan man sänka skatten lite för att man får in pengar ändå så att säga. Men är det många som är arbetslösa, det är kanske en äldre befolkning, då får man höja skatten för att täcka de här förlusterna i och med att många inte jobbar kanske eller av olika anledningar. Och vart går då pengarna? Jag ska säga det att för några år sedan så var bidragen till kommunerna ifrån staten i budgeten, det var 120 miljarder kronor. Så att det är mycket pengar som går till kommunerna. Jag kan säga det också att det finns ett skatteutjämningssystem i Sverige, så kallad Robin Hood-skatt hör man ibland. Och några rika kommuner i Sverige som har låg skatt, rik befolkning, många jobbar, höga inkomster, betalar pengar till staten så att staten kan betala ut pengar till de fattigare kommunerna. Så att man tar från de rika kommunerna och ger till de fattiga kommunerna. Precis som Robin Hood tog från de rika och gav till de fattiga. Så här använder Gnosjö kommun sina ekonomiska medel 2018, men det skiljer sig väldigt lite åt mellan åren. 36% gick till skola, grundskola, gymnasium, vuxenutbildning. 19% gick till äldreboendet och hemtjänsten, 19%.
och 16% i övrig socialtjänst, så att det är faktiskt nästan lika stor andel. 11% gick till den övriga barnomsorgen, alltså till exempel förskolan, fritids och så vidare. Och slår man ihop de här bitarna så blir det ju en stor majoritet. Det brukar landa på ungefär 80%, mellan 70-80% i alla kommuner, går till barnomsorg och socialtjänsten. Så det är de två absolut viktigaste bitarna. Och som vi såg i första sliden, det är ju de obligatoriska, eller två obligatoriska delar i vad kommunen måste syssla med. Så att de absolut viktigaste posterna är obligatoriska för kommunen. Och sen är det ett antal små poster här som ni ser. Och då kan man börja fundera på, men det låter jag vara osagt här, varför lägger då kommunen pengar på sådana saker som är frivilligt? Varför bygger man simhallar och kulturhus om det inte är nödvändigt, när pengarna i så hög grad måste gå till de här obligatoriska delarna? Det kan ni fundera på. Jag ska avsluta här med regionen. Region hette tidigare i Sverige landsting, men idag heter det alltså region. Och det här är siffrorna för Region Jönköpings län. Intäkter och kostnader för regionen. Och precis som i kommunerna så är den absolut viktigaste inkomsten skatt. Och nu står det landstingsskatt, det ska vara regionskatt. Så att det är fel i den här presentationen. Så regionskatt ska det stå här. Ungefär 2/3 av intäkterna kommer därifrån. Även här har staten bidrag som man ger till regionerna. Regionerna bedriver ju försäljning av olika slag, material, varor och tjänster, precis som kommunerna. Patientavgifter är en liten del, och det kommer vi tillbaka till alldeles strax här. Och finansiella intäkter betyder till exempel intäkter från aktieutdelning och sådana saker, om kommunen äger värdepapper. Nåväl, det här är intäkterna. Och då kanske någon ställer sig frågan, vad då regionskatt? Den hör man ju aldrig talas om. Ja, ni ser här att skatten 11,26% är regionskatten. Och det är alltså en del utav kommunalskatten. Så att om kommunalskatten är 30%, så är ungefär 10% utav kommunalskatten regionskatt. Så att regionskatt 10% plus kommunalskatt 20% blir kommunskatten på 30%. Så vi ser inte att vi betalar till regionen, men det gör vi. För regionen är i själva verket ett samarbete mellan kommunerna som ingår i regionen. Så att det här är ett sätt att samla resurserna. Och det beror ju på att vissa delar i verksamheten är så otroligt dyra. Och den absolut viktigaste utgiften för en region, och så här ser det ut i Sveriges regioner i princip överallt, ungefär 90% av kommunens kostnader går till hälso-, sjuk- och tandvård. Så sjukvården är en regional uppgift. Så kommunen sköter omsorgen, äldreomsorgen, men regionen sköter sjukvård. Så att vårdcentralen till exempel är en del av regionen. En folktandvården är en del av regionen. Sjukhusen är en del av regionen. Och det här är ju otroligt dyr verksamhet. Och därför har kommunerna gått samman för att bekosta det här. Men det finns andra saker som regionen också måste bekosta.
Länstrafiken är en sån sak. Så att regionbussarna till exempel, om man tar till exempel bussen mellan Värnamo och Gnosjö eller Värnamo och Jönköping, en del av länstrafiken, regiontrafiken, och det är en del av regionens kostnader. Krösatågen i regionen är också en del i länstrafiken. Och sen en liten del går till kultur. Så att kulturhuset Spira i Jönköping till exempel regionalt bekostad. Men det här är en liten del. Smålands musik och teater, samma sak. Men en liten del av regionens utgifter, den absolut största utgiften för regionen, är sjukvården. Men att regionen står för den, det är också det som gör att vi betalar 250 kronor i patientavgift, även om ingreppet på sjukhuset kostar egentligen flera miljoner kronor. Så att det är hit skattepengarna går. Plus naturligtvis all vår kommunala verksamhet. Så, det var en sammanfattning om den kommunala verksamheten och lite på slutet här om den regionala verksamheten. Och det är också här den sista delen i det som direkt vänder sig till 1A1 avslutas. Men serien kommer att fortsätta, då går den in på 1A2, och för er som läser 1B så fortsätter det som ingenting hade hänt, och nästa avsnitt kommer att handla om samhällets ekonomi. Men då tackar vi så mycket för detta.